Så, då ska jag förenkla ett antal uttryck. Jag vet här då att i kvadrat, det är detsamma som minus 1. Och det tillsammans med alla andra räknelagar och räkneregler som vi har, så kan jag förenkla det här uttrycket då. Jag tar och multiplicerar in tvåan i parentesen, och då måste jag multiplicera tvåan med alla termer inne i parentesen. Så jag får två stycken i minus 2 där. Sen har jag ett minustecken för en parentes. När jag tar bort parentesen så måste jag byta samtliga tecken. Så det blir minus 3 stycken i där. Minus plus, det blir minus 5 där. Så här har jag då 2 stycken i. Minus 3 stycken i, det blir minus i. Och så sen här har jag minus 2 och där har jag minus 5, så jag får minus 7. Så det förenklade uttrycket blir då minus i minus 7. Men här så tycker jag att det är trevligt att titta på såna här tal när man har realdelen först. Så det jag gör då är att jag skriver lika med, och så skriver jag minus 7 minus i på det där sättet. Det tycker jag ser mycket bättre ut i mina ögon än det där. Det är därför att det här är ju då ett tal skrivet som ett komplext tal, där jag har realdelen först och så sen har jag imaginärdelen, och jag är mer van att se på det där än det är att se på den där. Minus i minus 7. Så.